Kan jag pausa när vi har kommit tillbaka till sak? Vi har hört en älg. Kör då. Oh my god! Jag hittade en jättestor älgtjur. Den står där. Där är den. Där dog den. Att jag har med mig min spårhund. Och vet du, vi syns när jag hittar den där stora älgtjuren. Oh my god, alltså. Då har vi en älgko här som är på väg till oss. Det står exakt här. Jag tror på att just den kommer. Gå till attack. Och om jag stannar så där är det bara för att jag lyssnar och hör. Här stod den. Jag törs inte. Den låter ju lite sjukt när den går till attack. Och om ni undrar vad det där var så är det min kaffemaskin. Men jag, ni borde väl förstå att jag inte dricker kaffe. Jag håller bara på att rensa lite. Så att jag är tillbaka nu, vet du, jag har hittat den där stora älgtjuren. Här har vi... Ah, motherfucker! Han dödade mig. Bjart! Jag hann inte att ta min... fan! Ja, vi syns snart då. Ja, nu är jag tillbaka här och vet du, tyvärr, jag hittar inte den där, men vi ska försöka, jag ska försöka göra en video direkt efter jag publicerar den här. Och så får vi se hur det blir. Så, kör då.